På månadsassistans, ditt medvetna val. Vianor, det nya bekväma sättet att byta däck. Leva och fungera, mötesplatsen för alla med funktionsnedsättning. Första speldagen avklarad. Vad tycker du om kvaliteten? Ja, det har varit en bra kvalitet genom hela dagen. Vi har haft fem lag här och vi har haft spelare från hela Sverige. De bästa spelarna och även danska landslaget på plats. Tyvärr så har vi saknat några spelare från Griffins i Malmö och även från Nacka Spiders i Stockholm. Men överlag så tycker jag kvaliteten på spelet har varit mycket bra. Vad är din relation till rugbyn? Oj, den är lång och den är ganska invecklad kan man nästan säga. Jag har jobbat på olika plan. Jag började med rugby 1998 och då jobbade jag som personlig assistent åt en landslagsspelare och kom då med landslaget till Toronto. Sen dess har jag varit inblandad på ett eller annat sätt som domare, som mekaniker i landslaget, som tränare för klubblaget uppe i Stockholm och sen också som förbundskapten för landslaget de sista fyra åren innan jag slutade 2008. Men när jag väl kommit in i rugbyn då är det faktiskt svårt att slita sig, så att jag har en och annan roll även idag och idag som tv-kommentator. Det smäller rejält där ute. Är det mycket skador? Nej, det är inte så där jättemycket skador. Det ser kanske lite otäckt ut ibland. Vi hade några hårda tacklingar här och framförallt när tacklingen kommer bakifrån så kan det se lite otäckt ut. Men det är väldigt, väldigt sällan som man ser någon skada ute på plan. Man undrar ibland varför de inte har hjälm och armbågsskydd och knäskydd och hela paketet. Men det behövs inte, utan det är tuffa spelare med tufft spel. Vad är det bästa med rugbyn? För mig så har det inneburit en möjlighet att dels träffa helt underbara människor. Människor som har råkat ut för något tragiskt och återhämtat sig och kommit upp på en elitnivå och kämpar inom landslaget. Mycket resor tillsammans med dessa människor. Men om man tittar på sporten i sig så är det faktiskt så att rullstolsrugby är som att spela schack med gladiatorer. Det är mycket, mycket taktik, det smäller, det är hårt, det är fysiskt. Men hela tiden så måste man ha huvud med sig och göra rätt saker hela tiden. Det tycker jag är häftigt.